Hejsan! Idag pratar vi om genren sagor. Du har säkert hört och läst många sagor. En saga är en fantastisk berättelse som innehåller massor av fantasi och magi. Många sagor har blivit filmer. Folksagor och konstsagor. Det finns två olika sorters sagor. Folksagor och konstsagor. Jag ska berätta lite om folksagor och konstsagor för er. Folksagor. Vi vet inte vem som har kommit på de riktigt gamla sagorna. Dessa sagor kallas för folksagor. Folksagorna berättades för att underhålla, men också för att skrämma. Sagorna berättades muntligt. Många människor kunde inte läsa och skriva. För att kunna berätta sagorna vidare var de tvungna att komma ihåg sagorna utantill. Därför var det viktigt att sagorna var lätta att komma ihåg. För att göra det lättare att komma ihåg sagorna följde sagorna samma mönster. Och vi ska strax titta på detta mönster. Några kända folksagor är Aladdin, Snövit, Askungen, Ali Baba och de 40 rövarna, Hans och Greta, konstsagor. Modernare sagor kallas för konstsagor. Konstsagor har en författare. Vi vet vem som har skrivit sagan. Exempel på kända konstsagor är Den fula ankungen av H.C. Andersen, Pippi Långstrump av Astrid Lindgren, Sagan om ringen av J.R.R. Tolkien, Harry Potter av J.K. Rowling. Konstsagor har hämtat inspiration från folksagorna. De följer samma mönster som folksagorna. Och nu ska vi titta på detta mönster. Sagors mönster.
Sagorna handlar ofta om en svag och utsatt person som klarar av utmaningar och vinner på slutet. Sagorna slutar lyckligt. Liknande handlingar återkommer ofta i många sagor. Till exempel kampen mellan gott och ont. Den lilles kamp mot det stora. Till exempel ett barn som besegrar ett troll. En persons resa från fattigdom till att bli rik. Den yngsta brodern eller systern som vinner mot sina stora syskon. Eller kampen mot de ofta onda styvsystrarna. I sagor återkommer ofta numren 3 och 7. Vi har 3 önskningar. Det finns 7 dvärgar. 3 bockar eller 3 elaka systrar. Sagor börjar och slutar ofta på samma sätt. Det var en gång. Och så levde de lyckliga i alla sina dagar. Sagorna lär läsaren något. Och detta kallas för en sensmoral. Sagan skrivs i dåtid, alltså i preteritum. I sagor så utvecklas huvudkaraktären. I början är hon svag, men hon blir stark. I början är han självisk, men han blir hjälpsam. Sagan innehåller massor av magi. Till exempel människor som kan trolla. Ringar som gör att man blir osynlig. Eller äpplen som gör att du sover i 100 år. Sagan innehåller magiska väsen. Till exempel troll och häxor eller drakar och jättar. Så, nu har du lärt dig om folksagor och konstsagor. Nu vet du också vad som är typiskt för en saga. Tack för idag. Vi ses!